huvudlös man på trottoaren på Renstjärnans gata. Möjligen är han beväpnad, kom. Ja, men det är uppfattat. Vänta. Jag har skurit. Är du med, man? Är du med? Hej. Du är vaken. Hur är läget? Det är oklart vad som hänt den medvetslöse unge mannen. Men eftersom han var beväpnad måste poliserna vara vaksamma när de försöker hålla honom vid medvetande. Hej, kan du prata med mig? Vad har du tagit för något? Druckit alkohol? Va? Ja, men vakna till då. Bra. Hej, polisen. Vad heter du? Han får åka till SÖS. Vaken. Avsiktspolisen i Stockholm. Jag ska vara biträdd med en ambulans till Renstjärnas gata nummer 28. Det är lättare om jag håller upp ditt huvud, eller hur? Det blir lättare att andas. Han svarar på smärta och det brukar vara ett gott tecken. Så fort han börjar säcka ihop när jag märker det så trycker jag honom nu under örat och då vaknar han till. Jag vet att det är ont, men det är bara för att jag vill att du håller dig vaken. Det kanske kan framstå som elakt, men det är likväl så som sjukvården gör också. Är du vaken? Det kan ju vara lättare narkotika också, som marijuana eller cannabis, och så mixar de det med alkohol och så, ja, blir de antingen medvetslösa däckare eller så får de någon form av psykos som gör att de blir väldigt aggressiva och utåtagerande. Så det blir värre skulle jag säga om det blir en blandning. Så nu är ambulansen här. Kommer de kolla på dig? Mannen körs omedelbart till Södersjukhuset för att tas om hand av sjukhuspersonal. Hej. Lågan på marken. Ja, han satt i skräddarställning böjd framåt då. Så försöker resa. Perfekt. Man får vara väldigt observant när man går fram, även om det bara är en medvetslös person eller man tänker att det här är bara en berusad person. Så nu var den här situationen, då har han den här precis framför sig. Ja, det kan ju bli vad som helst när vi går fram, så vi får tänka på det. Mycket säkerhetstänk. Så, ska ni se. Du ska få följa med oss. Yes.